Vänsterpartiet nu en av valets stora vinnare. Partiet ökade med 40%. Men Jonas Sjöstedt kan ändå kanske bli en förlorare. Ja. Om Stefan Löfven lyckas bilda en bred blocköverskridande regering. Vi går bort till runda bordet där han sitter. God morgon, Jonas Sjöstedt. God morgon. Ja, du hörde på Markus här. Jag måste börja med att fråga, vad tycker du om de här inviterna från regeringen Löfven till alliansen? Nej, men det är klart att vi har ett valresultat där både Löfven borde få bilda regering och fortsätta som statsminister. Och det är precis som Marcus Oskarsson sa här, att vi stödjer ju det. Och med det så är ju Löfven och de rödgröna större än alliansen. Och valresultatet ska ju respekteras. Det är det viktigaste, att väljarna har ju valt nu. Och sen är det klart också att även om rödgröna är större än alliansen så är det ett läge där det inte är en majoritet. Och det är att vi måste samarbeta i sakfrågor över blockgränsen. Mm. Och det gäller även Vänsterpartiet. Så att vi är beredda att sätta oss att göra. Och det tycker jag är ett sätt, liksom, sätt att komma framåt och lösa det här. Så det betyder att vi skulle då släppa fram en regering bestående av Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centerpartiet och Liberalerna? Nej, alltså det handlar ju om vilket inflytande vi får. Alltså det, stödet är aldrig gratis. Utan det är precis som det har varit nu. Då får man förhandla med oss och vi får komma överens om politiken. Och vi är alltid beredda att förhandla om vi får igenom vänsterpolitik. Och vi kommer aldrig att bidra till att vi får en regering med Moderater och Sverigedemokrater eller med Sverigedemokraterna inflytande. Men vi har ju hört Anders Ygeman, då, gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen, säga att de facto, förutom de här inviterna så pågår det liksom dialoger då mellan, man vill inte säga vilka och på vilken nivå och så vidare, men vad vet du om detta? Pågår det dialog mellan regeringen och alliansblocket? Mitt intryck är att läget är väldigt låst och det gäller både regeringsbildande och talmansval. Och mitt intryck är att alliansen kommer att försöka fälla Stefan Löfven i nästa vecka. Och jag tycker att det i grunden är oansvarigt. Men pågår det samtal som du vet? Nej, alltså mitt intryck är att det inte händer så mycket. Det pågår inga samtal? Alltså jag kan inte säga mer än så, men mitt intryck är att det rör liksom inte på sig. Och det farliga med om man fäller Stefan Löfven, det är dels att man går emot valutgången. Och sen riskerar det att leda till en lite kaotisk situation. Där det öppnar för att Moderaterna försöker ta makten med Sverigedemokraternas mandat. Och då tycker jag det är mycket bättre att säga att ja, men respektera valutgången och sen får vi sätta oss ner och tala om hur vi kan få en majoritet som faktiskt fungerar och som lutar åt vänster. Mm. Men hur ser du på Vänsterpartiets roll om det nu är så att ni kanske kommer stängas ut och inte få något inflytande? Vad har ni för roll då de kommande 4 åren? Ja, just nu är det ju så att det är vår valframgång som gör att Stefan Löfven ens kan göra anspråk på att vara statsminister. Det är vi som vann de sista mandaten som gjorde att de rödgröna är större. Och det är ju oss ett gott förhandlingsläge. Mm. Jag tycker att det är det betyder ju inte att ni får inflytande. Nej, alltså, det är ju aldrig givet. Men jag tycker att om det är någonting som vi har visat under de senaste 4 åren så är att vi kan förvalta en svår situation. Vi kan se till att Sverige kan styras och det fungerar. Och att vi kan få igenom reformer för jämlikhet. Så vi ser ju fram emot att kunna få igenom sånt som högkostnadsskydd i tandvården eller högre kvinnolöner och sånt som är det viktiga för oss. Vi har haft Miljöpartiet här också igår bland annat, men även dagen efter valet. Och då sa Gustav Fridolin att det kostar att ta ansvar. Och menade, det kändes som att det var kanske en liten pik till er då, att, mena, att stå utanför och få igenom saker, det är en sak. Det har ju varit lyckosamt för er då. Men de menar att de har ju stått inne i regeringen och har förlorat på det så att säga. Att snart kanske ingen vill ta ansvar för att man förlorar på det på något sätt. Hur reagerar du på det? Nej, jag tycker att, ursäkta, när man ställer upp i val, då ska man vara beredd att regera. Vi gör ju inte det här som någon sorts spel, utan vi gör det för att vi vill ha ett jämlikt och bra Sverige för människor. Och då måste man självklart vara beredd att gå in och ta regeringsansvar. Och det var vi förra mandatperioden. Det var inte på grund av oss som inte var med i regeringen. Det är vi nu. Men vi säger också att det här läget är så komplicerat att vi börjar inte med att stänga massa dörrar så att vi pratar inte med dem och vi gör inte det. Utan kan vi få igenom en politik för jämlikhet så kan vi också förhandla budgeten. Det vi inte kommer att medverka till är att Ulf Kristersson blir statsminister. Det vore helt fel. Eller att Sverigedemokraterna får inflytande. Mm. Efter förra valet så var det nog inte så många som missade din besvikelse över att ni inte fick någon ministerpost. Nu har ni ju gått ännu bättre. Är det ett absolut krav för er? Nej, vi uttrycker inte så. Vi är självklart beredda att ingå i en regering. Och vi är förberedda för det. Men vi är i det här komplicerade läget, och vi måste kunna tala med varandra också över blockgränsen. Då säger vi att vi är även öppna för att budgetförhandla. Det viktiga för oss är att vi kan fortsätta få igenom de här reformerna som gör Sverige mer jämlikt. Och att vi får ett land där vi bygger lägenheter som människor har råd att bo i. Där fler arbeten blir trygga arbeten. Där vi ser till att
att alla råd har gått till tandläkaren till exempel. Och i en tid av när politiken är så mycket spel så kommer vi att sätta innehållet främst. Men det är vad vi kan få igenom för någonting. Hur lång tid kommer det här att ta då? För ni är ju också en del i detta. Du vill ju ha betalt. Du behöver ju nu här, så att säga. Hur många veckor eller månader kan det här ta innan vi har regering på plats? Alltså det här är ju en ny situation i svensk politik. Jag tror att det här kommer att ta flera veckor. Det blir liksom ett, om man tänker sig en teaterpjäs, det blir ett drama i flera akter. Och någon gång akt 3, akt 4 så kommer vi att kliva in på scenen på allvar. Ja, fler än 4 får det inte ta, för det blir ett nyval. Det blir ett nyval, och det tror jag inte skulle lösa problemen. Nej. Utan man måste lösa dem på annat vis. Ja, vi lär få återkomma till dig, Jonas Sjöstedt. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket.